Kammaren övergår då att debattera svaret från utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 50 av Margareta Cederfelt, Moderaterna, om situationen beträffande politisk frihet och mänskliga rättigheter i Ryssland. Ordet går först till utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Margareta Cederfelt har frågat mig hur regeringen arbetar i kontakter med andra länder för att förankra den svenska linjen gentemot Ryssland och bygga samstämmighet kring mänskliga rättigheter i Ryssland. Vad regeringen gör inom EU för att pressa den ryska ledningen inom dessa frågor och huruvida regeringen är beredd att verka inom EU för en utredning av Nemtsov-fallet. Sverige för en tydlig och principfast politik gentemot Ryssland och kommer fortsätta att regelmässigt ta upp människorättsproblem i internationella forum såsom OSSE och Europarådet. Vi kommer liksom tidigare att vara en drivande aktör i EU för att respekten för mänskliga rättigheter ska förbli en given beståndsdel i utformningen av relationen till Ryssland och ställa oss bakom de 5 ledande principerna för EUs relation med Ryssland där kontakter och stöd till det ryska civilsamhället utgör en viktig delkomponent. Sverige är även ett omfattande stöd till kontakter mellan det svenska och ryska civilsamhället, vilket är viktigt för att stödja demokrati och utveckling och bidra till ökad respekt för de mänskliga rättigheterna. Oppositionella i Ryssland verkar under svåra förhållanden och det är viktigt att omvärlden visar dem sitt stöd. Vi fortsätter att uppmana ryska företrädare att garantera sina invånares rättigheter i enlighet med Rysslands egen konstitution och internationella åtaganden. Mordet på Boris Nemtsov var ett tragiskt avsnitt i modern rysk historia som mötte starka reaktioner i omvärlden. Det understryker vikten av att rättsväsendet som agerar professionellt och självständigt och åtnjuter förtroende hos sina medborgare. Vi följer utvecklingen i Nemtsovs fall noga genom vår ambassad i Moskva och har anslutit oss till EUs uppmaningar till en grundlig utredning. Sverige fortsätter att uppmärksamma Nemtsovs gärning. Bland annat deltar ambassaden i Moskva årligen i en ceremoni till hans minne. Tack, herr ålderspresident. Tack. Då går det till Margareta Cederfelt, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Och jag vill också tacka utrikesministern för svaret på min interpellation. Att jag lyfter frågan, det beror på om mänskliga rättigheter i Ryssland, om möjligheten för oppositionella att verka och ytterst ett tryck och mord som har skett och fortfarande sker när det gäller oppositionella i Ryssland är för att jag upplever att situationen blir allt värre, allt svårare i Ryssland för de personer som inte stödjer regimens linje. Detta gör naturligtvis att det är viktigt med internationellt arbete. Sverige är ett litet land. Vi kan inte åstadkomma mycket på egen hand. Men som land i större organisationer kan vi trycka på. Jag säger detta därför att Ryssland är en stormakt. Sverige har inte mycket själv att sätta emot. Men EU kan göra desto mer. OSSE kan också använda sin bas för demokrati och mänskliga rättigheter och förstås Europarådet. Och att jag lyfter frågan där för att jag skulle vilja se ännu mer aktivitet ifrån Sveriges sida inom de här organisationerna, inom organen. Därför att det finns möjligheter att göra mer. Det finns möjlighet att sätta press på det ryska rättsväsendet. Det är utmärkt att Sveriges ambassad är representerade när det handlar om att högtidlighålla minnet av Boris Nemtsov. Men det måste till mer. Jag säger detta därför att jag är inom Organisationen för säkerhetssamarbete i Europa, dess parlamentariska församling, utsedd till rapportör när det gäller mordet av Boris Nemtsov. Och det jag har noterat i dessa sammanhang, det är behovet av att trycka på rättsväsendet. Rättsväsendet är tyst. Rättsväsendet är slutet. Rättsväsendet svarar inte på frågor.
Detta gör att det finns ingen transparens, och här kan EU göra mycket för att påverka och trycka på att det måste till en öppenhet. Och jag säger detta därför att med en ökad transparens i rättsväsendet så kan det finnas en möjlighet för civilsamhället. Det kan finnas en möjlighet för oliktänkande att driva sina frågor med större trygghet. Låt mig bara nämna mordet utav Boris Nemtsov 27 februari 2015 är förfärligt. Det är ett ytterst bevis på förtryck utav oliktänkande, men det handlar inte enbart om Boris Nemtsov. Det finns många fler personer både inom civilsamhället, jag säger Elena Grigorieva, människorätt och hbtq-aktivist som mördades juli 2019. Blogger Vadim Karchenko som var utsatt för skottlossning, knivattack utav för honom okända män. Boris Ushakov som var projektkoordinator för Gulagun.net som blev skjuten mars 2019. Han överlevde attacken. Det finns många, många fler, och dessa personer förtjänar att det finns ett rättsväsende som fungerar, och jag skulle vilja få ett tydligare svar från utrikesministern på hur Sverige agerar och vad Sverige avser att göra för att stärka mänskliga rättigheter i Ryssland. Tack, herr ålderspresident. Tack. Utrikesministern Linde, Socialdemokraterna, varsågod. Herr ålderspresident. Boris Nemtsov var en vän till mig. Vi anordnade seminarier om demokrati i Ryssland tillsammans. Jag har också efter hans tragiska död besökt platsen för mordet för att visa min respekt för hans gärning. Jag har under mycket lång tid följt utvecklingen i Ryssland, och precis som Margareta Cederfelt så är jag mån om att det ryska samhället ska utvecklas och bli mer öppet och demokratiskt. Vi följer utvecklingen inrikespolitiskt i Ryssland nära, och vi uttrycker konsekvent vår oro med det faktum att det demokratiska utrymmet krymper i landet, och uttrycker upprördhet över de fall och andra fall som Margareta Cederfelt nämner. Upptakten till regionalvalen den 8 september, det var ännu ett exempel på hur oppositionspolitiker nekas möjligheten att kandidera och hur folkliga missnöjesyttringar bemöts med massingripande och övervåld från polisen. Jag kritiserade själv offentligt de polisräder som ägde rum mot oppositionella runt om i Ryssland några dagar efter valet. Och vi fortsätter att uppmana ryska företrädare att garantera sina invånares rättigheter i Ryssland. Och det är faktiskt enligt med den ryska konstitutionen och deras internationella åtaganden. Vår ambassad har också närvarat vid rättegångar mot demokratiaktivister som följde protesterna i juli-augusti. Och det är för att markera den vikt som Sverige tillmäter frågan till både det ryska civilsamhället och till ryska myndigheter. Den senaste månaden har ryska och utländska människorättsorganisationer tvingats upphöra med sitt arbete, och den ryska duman har antagit ett förslag om lagstiftning om så kallade utländska agenter som nu också ska omfatta enskilda individer. Om lagen passerar återstående instanser så kommer det att medföra ytterligare hinder för journalister att genomföra sitt arbete. Herr ålderspresident. Redan under min första vecka som utrikesminister så fick jag tillfälle i Reykjavik och Helsingfors möta både nordiska och baltiska kollegor. I de här samtalen så tog jag upp våra välkända och oförändrade positioner när det gäller MR-situationen i Ryssland. Och vi har lyft dem regelbundet i till exempel Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa och i Europarådet. Sverige var också ett av de 16 länder som 2018 tog initiativ till att inom OSSE aktivera den så kallade Moskva-mekanismen som ger möjlighet att sända en oberoende expertmission till ett OSSE-land om det bedöms finnas ett särskilt allvarligt hot mot uppfyllandet och åtagandet när det gäller demokrati och mänskliga rättigheter. Detta skedde med anledning av anklagelserna om förföljelserna av hbtq-personer i Tjetjenien.
Vi fortsätter att uppmärksamma frågan, till exempel genom uttalande och sidoevent i samband med HDEM, Europas största årliga MR-konferens som under 2 veckor samlar 1500 regeringsföreträdare, internationella experter och representanter för civilsamhället. Vi agerar också inom Europarådet för att uppmärksamma brister och övertramp inom MR-området. Tack, herr ålderspresident. Tack. Margareta Cederfelt, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Ja, att det behövs agerande och att det behövs ett kraftfullt agerande, ett gemensamt agerande på EU-nivå, OSSE och inom Europarådet, det är alldeles uppenbart. Därför att, jag säger igen, som rapportör inom OSSEs parlamentariska församling när det gäller mordet av Boris Nemtsov, så kan jag inte säga att jag har fått svar på några av dessa frågor som jag har ställt till de ryska myndigheterna. Jag har ställt frågor till såväl politiker på högsta nivå som till domstolar, till rättsväsende. Det finns inga svar. Tystnaden råder. Samtliga verkar vara väl medvetna om mitt uppdrag. Men det finns inga svar att få. Och detta visar att EU måste använda sina muskler. Och jag skulle vilja höra mer om detta. Det behövs kraftsamling, och jag vill här också nämna den tidigare moderate riksdagsledamoten Mats Johansson, som redan 2013 gav ut boken Kalla kriget 2.0, Ryssland rustar. Där nämnde Mats Johansson redan då den allt svårare situationen för människorättskämpar, för dissidenter, för journalister och de mord som skedde 2013. Det har gått många år sedan dess. Och nu finns återkommande rapporter om att situationen försämras allt ytterligare. Och därför så vill jag höra mer om arbetet som Sveriges regering bedriver på EU-nivå. Därför att jag kan inte se att Sverige är ensamt. Jag kan inte se att Sverige tillsammans med de nordisk-baltiska länderna, som jag också vet, framförallt våra baltiska grannar, arbetar för mänskliga rättigheter. Det behövs större krafter, och här kommer EU in. Och jag skulle vilja fråga vad utrikesministern har gjort här för att faktiskt se till att arbeta för ett mer transparens i rättssystemet, att säkerhetstjänstens roll i Ryssland, att den blir tydligare, att det blir också tydligare på, i en rättegång, vem gör vad. Vem har vilka uppgifter? Vem ställer vilka frågor? Hur blir svaren? Och också faktiskt när det handlar om vem är det som beordrar attackerna? Varifrån kommer de attacker som görs mot människorättsaktivister? Allt detta är det tyst om i det ryska rättsväsendet. Och detta i sin tur leder till otydligheter, oklarheter och rädsla. Därför det finns ju ingen kunskap om vem är det som ligger bakom. Vem är ansvarig? Vem utför dåden? Och heller inte, vem är det som blir åtalad? Och vem faller domen mot och på vilka grunder? Det är inte rättsstatens principer vi talar om. Det är någonting helt annat. Och det värsta är att om vi nu talar om Ryssland som sådan, så talar vi inte om Lenin. Vi talar inte om Stalintiden. Vi talar om 2019. Det är Putins Ryssland. Och här skulle jag vilja se att Sverige tar täten när det handlar om samarbetet inom EU och hakar krok med de baltiska länderna, som jag vet är mycket intresserade av ett starkt EU-samarbete inom detta område. Tack, herr ålderspresident. Tack. Utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, herr ålderspresident. Jag vill börja med att säga att jag tycker det är oerhört bra att Margareta Cederfelt, som är en så engagerad politiker i just de här frågorna, leder den här kommittén eller utredningen i OSSE. Och jag hoppas ju, fast det är ju inte avgjort nu, att Sverige ska kunna få ordförandeskapet i OSSE. Det bestäms slutligen nästa vecka för 2021, och att vi då tillsammans, både från den parlamentariska församlingen och regeringen, kan vara än mer drivande i den här typen av frågor.
När det gäller EU så är Sverige en mycket starkt drivande aktör för mänskliga rättigheter, och vi kommer att fortsätta att driva att det här ska vara en given beståndsdel i utformningen av relationen till Ryssland. Och att det kommer att kommuniceras tydliga budskap till Ryssland i de här frågorna. Inom EU-kretsen så har vi ju de här fem vägledande principerna för EUs relation med Ryssland. Och där är kontakterna och stödet till det ryska civilsamhället en av delkomponenterna. Vi menar ju att det här måste, inte minst i ljuset av det som Margareta Cederfelt tar upp i sin interpellation, ges ett ökat uppmärksamhet. För nu krymper det demokratiska utrymmet och människor ställs inför allt större problem när det gäller att organisera sig på olika sätt i Ryssland. Vi har ju en väldigt tydlig politik gentemot Ryssland. Vi kommer att ta upp de här problemen också i bilaterala kontakter. Så att vi gör både bilateralt men också, och det tycker jag är viktigt, som Margareta Cederfelt säger, i samverkan med andra EU-länder. För det stämmer ju att det blir ju mycket, mycket bättre resultat och ett mycket fastare uttryck om vi gör det tillsammans med andra EU-länder. Vi håller nu på att förnya vår Rysslandsstrategi för 2019 och 2024. Och där planerar vi ett stöd på 80 miljoner kronor framförallt till den här typen av demokrati och civilsamhällesaktiviteter. Jag besökte själv Ryssland senast i juni och jag träffade olika företrädare för kvinnorättsorganisationer, för HBTQ-organisationer och också andra organisationer. Och deras arbete gjorde också ett starkt intryck på mig. Det blev tyvärr rapporterat i rysk media på ett negativt sätt att jag hade träffat de här organisationerna därför att de inte ansågs vara positiva för det ryska samhället. Och så sent som förra veckan så anordnade vår ambassad i Moskva ett evenemang där flera svenska riksdagsledamöter också medverkade. Och det gällde våld mot kvinnor och olika problem som kvinnorättsorganisationer och kvinnor har i Ryssland. Tack, herr ålderspresident. Tack. Och en avslutande replik av Margareta Cederfelt, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Då vill jag först säga tack till utrikesministern för svaret. Och jag tar detta som en intäkt för att Sveriges regering kommer att arbeta för mänskliga rättigheter, stärkt stöd för dessa i Ryssland. Och då vill jag säga i detta sammanhang att 80 miljoner kronor, det är mycket pengar i Ryssland, det är mycket pengar att agera för. Och därför är det viktigt att göra rätt saker. Och där hoppas jag och jag förväntar mig att regeringen kommer att arbeta tydligt och klart utan att darra på manschettknappen när det handlar om det egna biståndet. På vad pengarna ska användas till, hur det ska följas upp. Ryssland är ökänt för sin korruption och inte en krona får landa fel här. Men jag förväntar mig också att se ett starkt arbete inom EU. Jag kommer att följa upp att regeringen också agerar där, liksom inom OSSE, när nu Sverige får ordförandeskapet, som jag har förstått att det kommer att bli. Jag ska inte gratulera i förväg, utan jag hoppas att det blir så. Men då finns det också en möjlighet för Sverige att faktiskt tala om och göra sin förklaring som ordförandeland vad Sverige avser att prioritera. Och jag utgår från, utifrån den interpellation vi har haft här, och vad regeringen skriver på sin hemsida och den utrikespolitiska förklaring som regeringen har avgivit, givet att det kommer att prioriteras demokratifrågor, mänskliga rättigheter och att det också är något som ska implementeras inom samtliga OSSEs medlemsländer. Gärna en skarp skrivning så att det framgår att Ryssland är det land som åsyftas. Tack, herr ålderspresident. Tack.
En avslutande replik från utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Jag kan försäkra Margareta Cederfelt att vi kommer att vara oerhört noga med var de här pengarna går och att de verkligen stöttar civilsamhället och människorättsfrågor och så vidare. Men jag vill ändå avsluta med att ta upp igen mordet på Boris Nemtsov, för det var en så tragisk milstolpe i rysk historia. Och det belyser också hur straffriheten biter sig fast i det ryska samhället. Som jag nämnde så var Nemtsov, det var smärtsamt också för mig personligen eftersom vi var vänner. Men vi fortsätter att uppmärksamma hans gärning. Bland annat så ambassaden deltar nu årligen i en ceremoni till hans minne. Mordutredningen och rättsprocessen, den har beskrivits av flera internationella bedömare. Och nu hör jag ju också vad Margareta Cederfelt råkar ut för som inte får svar på sina frågor. Den beskrivs ju som ofullständig. Och vi följer utvecklingen noga och vi har då anslutit oss till EU:s uppmaning att det ska ske en grundlig utredning. Inget politiskt styre eller samhälle kan acceptera att oppositionella röster tystas. Det må ske av rädsla för repressalier eller genom det pris som Nemtsov fick betala för att ha utövat den rätt att tala fritt som han skulle ha haft. Tack, herr ålderspresident, och tack Margareta Cederfelt för att du tog upp de här jätteviktiga frågorna. Tack. Debatten med anledning av interpellation nummer 50 av Margareta Cederfelt, Moderaterna, om situationen beträffande politisk frihet och mänskliga rättigheter i Ryssland är nu avslutad.